min roll i Juljubel. Jag ska ta den här föreställningen från start till mål. Jag är väl någon form av guide. Jag kommer prata och skoja lite med publiken. Och sen kommer jag även sjunga. Lite själv. Lite tillsammans med symfonikerna och tillsammans med Hanna. Och sen kommer jag sitta i en soffa och vara mysgubbe, helt enkelt. En julig mysgubbe. Några speciella förebilder på just mysgubberiet? Oh, bra fråga. Jag är dålig på det där med förebilder överhuvudtaget, har jag kommit på. Jag vet inte, jag det finns ju några som jag menar, Arne Weiss är ju otroligt mysig. Och sen så tycker jag att Galenskaparnas, vad var det där programmet hette? Ja du, en himla härlig jul. En himla massa program. Så kanske det var. Nog snackat om mysgubbar. De julsånger du sjunger här, ja. Är det första gången eller har du framfört dem tidigare? Jag ska sjunga Marias vaggsång. Det är så bra för att jag får göra alla mina favoritjulsånger. Det är så jädra svårt med julsånger alltså. De är så, särskilt gitarr. Alltså ackordarrangemanget på Oh Come All You Faithful är bland det svåraste jag mött på. För att det är jättelätta ackord och det är typ fyra stycken ackord. Men de bara korsar varandra och går. Det är nästan ackordbitar på varje ord så här. Och det är helt utan tanke. Eller det är ju såklart tanke, men okej, nu pratar jag för mycket igen. Vad ska du själv julklapp i? Jag funderar mer på, jag menar, en ny dator, det kommer jag inte få ändå, så att det kommer jag bli tvungen att köpa åt mig själv, så att jag funderar mest på helheten, att få till en perfekt dag, vilket brukar vara helt omöjligt när man planerar för mycket inför det, men i år ska det ta mig fan då.